Du har gått fra å være hjemmeværende og tatt vare på hele familien din, til å bli en stor TV-stjerne, som nå har egen manager og assistent, og businesskvinne har du blitt. Yes. Kan du fortelle litt om hvordan livet har forandret seg for deg? Ja, jeg kan si så at ha vært en vanlig hemmafru, men underskatta ikke det, for det er så himla roligt att vara en hemmafru. Man kan shoppa när man vill, handla när man vill, ta sig en kaffe när man vill, man kan ta ett glas vin när man vill. Livet som hemmafru är fantastiskt och jag är fortfarande en hemmafru fast jag är en businesskvinna och har en manager och allt det här. Så jag måste säga som kortfattat att livet har nu när det har förändrats inom de här senaste 4 åren. Det har förändrats bara till det bästa. Jag har blivit en bättre person. Vår familj har liksom ändå alltid varit stark. Men nu är det. Ja, it's great. Jag älskar att jag har fått den här chansen att få visa vilka talanger jag har. Och då inte bara att vara en hemmafru. Vi hemmafruar kan se mycket annat än att bara diska, laga mat, hålla ett hus glatt och varmt när man kommer hem. Ja, det är jättefantastiskt. Så vad är det roligaste du har varit med på i löpet av de 4 åren? Har du någon? De senaste 4 åren har varit crazy. Mm. Jag har träffat prins Carl Philip av Sverige och hans söta flickvän Sofia. Jag har fått träffa andra människor som eller stjärnor och reality eller vad heter det? Yeah. Liksom royal som jag aldrig skulle få träffat annars. Och alla mina fan är ju högst upp på listan av det som står mig jättenära. Och all min chans att få utveckla mig själv och göra TV som jag älskar att göra. Och det bästa av allt är att min familj stöttar mig och de är med och de hänger med på ett hörn utan att klaga. Har du några råd till unga, hoppfulla norrmän eller svenskar som kommer över här till och önskar att slå igenom? Det har jag verkligen. Och mitt absolut bästa råd är att man kan antingen välja att komma hit och kanske vara på semester. Eller att man kommer hit och kanske pluggar en månad eller en semester på high school eller college, vilket är väldigt populärt. Och först se om man kanske tycker om det här. Sen om man bara blir stört förälskad. Åk tillbaka till Norge, packa väskan och ni är hjärtligt välkomna tillbaka. Men kom ihåg att det kommer inte alltid vara... Livet är inte alltid dans på rosor. En och annan tagg finns det i busken. Och det är då det kan svida till. Men när de taggarna är borta, det är då allt det goda kommer fram. The petals. Och du har 4 barn, vackra barn. Yes. Och 2 av dem bor hemma. Hur känns det att tänka på att de snart ska flytta ut och så blir du och Cameron själva? Ja. Jag tror att när alla barnen har flyttat ut, gått i skolan och börjat leva sina vuxna liv, då gör jag och Cameron stor spark i luften och säger äntligen, för nu är det han och jag som ska ha roligt. Vi ska ut, men det har vi haft också. Ni fattar vad jag menar. Vi ska ut och resa. Vi ska beställa precis vad vi vill från menyn och champagnen ska flöda. Det är nu vi ska verkligen leva som busungar. Vår ungdom kommer säkert att komma tillbaka. Så säger vi, ska vi köpa 1 eller 2 flaskor champagne? Då säger vi, vi tar 2 eller 3. Nej, men du förstår att vi älskar våra barn och det är så kul att se att de har vuxit upp till sådana otroligt starka individer med så mycket glädje. Och jag tror nu och jag och Cameron att vi ska ta extra minuter och rås om varandra, för det är vi värda. We did a great job. Har du någon gång varit i Norge? Jag har tyvärr aldrig fått komma till Norge, men jag vet att det är vackert och jag längtar till att jag ska få dit. Varenda gång har det varit någonting som har satt emot, men inte mitt hjärta, för att det ska bli jättekul att få träffa alla er. Då gläder vi oss väldigt att få besöka dig, för hela Norge diggar dig. Tack så jättemycket. Vi längtar. Heja Norge!